31 och 55, rita en triangel med sidorna 3, 4 och 5 centimeter. Så om vi tar den längsta som är 5 och den korta som är 3 och den här är 4. Och vi skriver här centimeter. Hur lång är hypotenusan? Jag kan anta det är 5. Men vi är inte säkra om det är det är rättvinklig. Så vi ska leta först 5 upphöjt till 2 är lika med 4 upphöjt till 2 plus 9, nej, 3 upphöjt till 2 ska det vara. 3 upphöjt till 2. Så har vi 25 är lika med 16, addera med 9. 25 är lika med 25. Det vill säga den här är rättvinklig. Så att om vi svarar på A, det är 5 cm. Och skriver vi ja, det är rättvinklig.